boken Trollrum i Gamla stan. Det är del 1 i Jakten på Jack. Den handlar om en 10-årig pojke som bor på ett barnhem. Men sen ska han på sommarlovet åka och träffa någon släkting och bo hos den. Då träffar han sin moster Betty och får vara i hennes brödrastärksta. Sen hittar han en bok, en trolldomsbok. Han provar och då börjar en brödrast flyga. Då när Betty kommer in tror Jack att hon ska bli arg, men hon blir bara glad. För man måste vara trollkunnig för att kunna ta sådana ramsor. Hon berättar att hans föräldrar blev bortrövade för 9 år sedan. Han ger sig ut på jakt tillsammans med Betty och träffar massor av konstiga varelser. Det här är del 1 ju. Men sen finns det olika serier som Jakten på Jack, Spådomen om Jakt, Förtrollningen av Jack och jag minns inte vad den sista heter. Legenden om Jack. Och jag tycker den är jättespännande för det är många så här historiska väsen och sånt. Och sen så är den spännande.